Vi ska stanna kvar inom det området och hälsa vår ständiga torsdagsgäst Jerry Boman. Välkommen hit. Välkommen. God morgon. Och när vi ändå är inne på ämnen som vi redan pratat om, hur driver man upp en sån där blomma? Nej, det är väl att blanda lite av den och av de här. Mm. Helt enkelt. Och mycket kärlek. Ja, mycket kärlek. Du, vi ska småprata med. Berätta vilka du har med dig idag. Här har vi autisterna, eller delar av autisterna i alla fall. Ja. Ja. Och varför då? Det är alltid roligt att vara lite tyst lite för länge. Och varför jag har med mig de här? Ja. Som vanligt så utgår jag alltid från band. Det är väldigt bra live. Utgår från ditt eget tyck och smak? Ja, absolut. Ja. Vad ska man annars gå efter? Ja. Jag vet inte. Och de här är fantastiskt bra live. Jag beskrev det en gång som att när de spelar live så är det som att vi i publiken är där, men vi är ändå inte där. Vissa band kan ju ha att de inte ser publiken och spelar väldigt introvert. Och andra är väldigt med publiken och blir lite påklistrat. De här har hittat vägen precis mitt emellan. Och det är väldigt bra. Förstår ni vad man pratar om eller? Ja, det är väl ingen medveten strategi vi har haft, men det låter ju bra i alla fall. Ja, det kan ju bara vara nervositet också. Då är det väldigt bra nervositet om ni hittar någonting bra. Hur gör man annars en bra livespelning? Vad behövs? Ja, alltså, det är lite så här klyschigt att säga, men ofta så är det ju så här. Det behövs ändå kanske någon slags samverka med publiken för att det ska bli bra. Liksom. Det är svårt att göra allting på egen hand. Vad vill ni att publiken ska göra då? Kasta sig på er eller? Nej, det är lite jobbigt. Nej, men att man känner att de är med liksom. Mm. Är inte det lite svårt om ni är hyfsat nya ändå och folk kanske inte har hört alla låtarna? Känns det som att det är svårt att övertyga dem sådär varje gång? Ja, det är ganska svårt ibland i och för sig. När man har helt nya låtar som aldrig folk har hört förut, ja. Så är det ganska svårt. Händer att ni kör samma låt två gånger då? Ja, men nu kan ni den liksom, nu kör vi den igen. Nej, jag har faktiskt aldrig hänt. Det var ett bra knep för mig. Ja, som ett extra nummer. Mm. Vi kommer ju få höra er mest kända låt i alla fall, kan man väl säga va? Ja, det stämmer. Efter nyheterna. Vad kan ni berätta om den? Vad ska man ha med sig nu när man hör den för första gången? Ja, vad ska man ha med sig? Det är en poplåt, glad, fast ändå så här nostalgisk och lite bitter ljud tror jag. Alla era låtar verkar vara just lite nostalgiska. Är det något att grotta ner sig i det förflutna? Ja, det är faktiskt. Vad är det som är så bra då? Med? Att grotta ner sig eller liksom vara den här nostalgiska känslan? Jag vet inte, vi kanske bara är sådana personer som gillar att göra det. Ni är från Östersund, har ni liksom saknar det? Alltså, finns det med i texterna? Alltså, det är nog ingen saknad egentligen. Hur ska man beskriva det? Men det finns väl med i alla fall. Ja, det finns ju mer, men det är väl någon sån här dubbelkänsla, tror jag. Det verkar vara som att alla band från Östersund just flyttar någon annanstans. Vi har Vapnet i Göteborg och Hello Safe Ride och Säkert i Stockholm. Och är det några band kvar där uppe? Ja, det finns band. Men det är svårt om man liksom vill ha jobb eller liksom ska plugga och sådär, bo kvar i Östersund. Ja, vi är ju väldigt glada i Göteborg att alla kommer hit. Hur är det? Du har ungefär 20-30 sekunder på det här. 20-30 sekunder. Snabba helgtips. Ja. Pacific på fredag kan man gå på Rio Rio. Det är Beach Boys för 2000-talet. Väldigt bra. På söndag är det Captain Hurricane och Lisa Pedersen på Diamond Dogs på Avenue. Det är väldigt märkligt, men Lisa Pedersen och Captain Hurricane är väldigt bra. Så går man dit. Det var på söndag. Popmusik. Ja. Hela helgen. Ja. Och mer om en liten stund. Alltså. Först nyheter och sen så är vi tillbaka med autisterna och låten Himmelen tittar om. Välkomna tillbaks. Nu blir det precis som utlovat popmusik med autisterna, jag säger. Varsågod. Och så många tårar vi fällde.
lever än. Du var min väg till nästan en bror, en vän som jag tappat bort. Och så många tårar vi fällt tillsammans, du och jag. Drömmen är död, men vi lever än.